Ännu en blåsig höstdag här i Småland i vår by Kalvsvik. Det här är min lilla frustuga på berget i Kalvsvik. Där jag sitter och kurar i mitt kreativa rum som är fyllt med saker och väldigt stökigt och väldigt mysigt. Jag heter Sara Bäckmo och det är jag som driver den här YouTube-kanalen som du kikar på nu. Som bär mitt namn och vanligtvis så ser du veckovisa videor, vloggar från Handelsträdgården under hela det här året 2022. Men vid några tillfällen under året så behöver jag sätta mig ner och göra en liten sammanfattning av saker och ting. Och just den här veckan så passade det bra att göra det när vi har otroligt mycket jobb på Handelsträdgården inför allhelgona som är en stor och viktig högtid när det gäller utsmyckning av gravar och liknande. Och eftersom jag nu är helt ny, just det här arbetet har jag inte varit med om tidigare själv och liksom basat för och så, jag vet inte hur det går till, så då kände jag att det var lite opassande att lägga massa tid på och vimsa omkring med en kamera. Så därför jobbar vi i fred och så kilar jag hit för att göra en video till er på ett tema som jag vet att ni har önskat er. Det handlar om att sälja blommor. Som ju är någonting som väldigt, väldigt många människor just nu känner att det här vill jag göra. Och så gör vi det på Handelsträdgården och det är många som hämtar inspiration och har frågor om det och så. Så jag tänkte att jag skulle göra en video och berätta lite grann om mina tankar om att sälja blommor. Jag ska prata lite kort om vad vi har gjort på Handelsträdgården också. Men framför allt vill jag ta tillfället i akt att leverera några av de saker som jag har iakttagit under dels de 2 år som jag har förberett mig för att ta över Handelsträdgården och också nu det år som jag själv har drivit Handelsträdgården och uppenbart sålt en hel del blommor. Jag skulle vilja börja dock med 2 ganska viktiga så här, puckar, förutsättningar för det jobb som jag har tagit mig an på Handelsträdgården. För det första så är det så att 2019 i augusti när jag kom till Handelsträdgården och det lilla fröet droppades som sen utvecklades till det samarbete som vi har idag. Där jag driver Handelsträdgården och arrenderar marken av tidigare ägare Anna-Stina. Och när det blev klart då att hon någon gång i framtiden skulle vilja lämna över kanske till någon annan då, och jag började fundera i de här banorna så var det liksom inte främst just snittblomsodlingen som är det som skapar den här liksom wow-känslan hos mig. Det här är ju ett företag som har väldigt många olika delar. När man pratar om, eller när jag pratar om mitt stora bolag, så pratar jag om intäktsströmmar och hur viktigt det är för mig att ha olika ben att stå på. Så att om ett av de här benen skulle kapas, någonting händer, så är det viktigt att de andra delarna kan stötta upp. Och när jag satte mig in i Anna-Stinas verksamhet så är det precis så som hon har byggt sitt företag också. Så det finns stora igenkänningar där. Och då är snittblomsodlingen är en del av en större verksamhet. Så det är snittblomsodling, om den skulle bli missväxt en sommar och inte producera någonting så producerar fortfarande andra delar av verksamheten växter som kan säljas. Man har begravningsbinderier och det finns andra typer av tjänster som kan utföras. Så det finns liksom under hela året en stor del av tjänster och produkter som passar för respektive årstid. Och det gör att man inte heller är lika utsatt för väder och vind eller köpmönster eller sådär. Och det är väl också det som har gjort att den här verksamheten faktiskt har överlevt i så väldigt, väldigt många år. Handelsträdgården är 70 år gammal. Och jag ser när ni kommenterar på YouTube i sociala medier så är det många som kanske har tappat bort den biten. Man har inte förstått att Handelsträdgården har funnits så länge. Och det vill jag gärna betona att jag gör väldigt, väldigt, väldigt få saker som är helt nya för den här platsen. Jag hoppar in i ett hjul som redan snurrar och försöker liksom lära mig hur jag ska hantera det. Nästan alla typer av växter har odlats på den här platsen innan, nästan vid alla årstider. Så att jag är liksom inte den påhittiga här, utan det är liksom det kunskap och rutiner som har funnits under lång tid.
Så steg nummer ett, att när jag tog över verksamheten så var det då inte snittblomsodlingen i stort som var det som jag fastnade för. Det är helheten i företaget, i värderingarna, i liksom kundkontakten, i alla de här små, små, små sakerna som tillsammans bildar helheten. Det var vad jag föll för. Och när vi började prata vidare om att ta över handelsträdgården så var det också naturligt då att tänka, för det var så jädra krångligt att förstå hur vi skulle kunna sno ihop det här så att det blir liksom bra för oss bägge två. Tog mycket, mycket tid och mycket ork. Och det blev också väldigt bra till slut, men det var inte självklart från början. Och det som vi, eller jag, gjorde då, det var ju naturligt att fundera på, skulle jag vilja bygga upp en sån här verksamhet själv? Skulle jag vilja köpa eller arrendera mark? Skulle jag vilja uppföra de här byggnaderna som krävs? Skulle jag vilja jobba upp de här liksom köpmönstren och kundkontakterna? Och är det liksom, tror jag att det finns en bäring i det? Jag har i hela mitt företagande, de år som har passerat, varit väldigt duktig på att se liksom de ekonomiska bitarna och strukturerna. Och göra bra val som bygger ett stabilt företag där jag kan känna trygghet, även om saker och ting också är väldigt osäkert. Och när jag då funderade på, ska jag göra det här i egen regi istället? Är det enklare? Vill jag det? Svar blankt nej. Icke intresserad av att bygga upp en snittblomsodling och odla blommor till försäljning. Inte intresserad. Och om jag med den vetskap som jag har idag skulle få ett samtal från min man till exempel. Han skulle komma hem och säga, du Sara, jag funderar på att arrendera lite mark här borta, odla snittblommor och sälja det. Och leva till viss del på besparingar eller på dig. Gå ner lite i inkomstkrav och sådär. Och så odla jävel hårt under några år och bygga upp den här verksamheten. Jag skulle säga att jag kommer försöka stötta dig. Jag tror inte på modellen. Så att det är liksom en av förutsättningarna som man bär med sig, som jag bär med mig in i detta. Snittblomsodling, att bygga upp ett företag som bara kretsar kring snittblomsodling. Vi är inte där. Och då skulle jag vilja koppla på ett annat spår, nämligen, som är det här. Nu tar jag över en handelsträdgård som har funnits i 70 år. Det är ju ganska unikt med en verksamhet inom den här näringen som har så otroligt lång erfarenhet och som har överlevt under den här tiden. Det här med att odla snittblommor, i sociala medier ser det ut som om det är någonting som bara puff! Nu odlar alla snittblommor, hurra hurra, vad roligt det har vi aldrig gjort förut. Vi har gjort det förut. Förr i tiden så fanns det oerhört många handelsträdgårdar som odlade nästan precis på samma sätt som vi gör på handelsträdgården. Lökväxter i växthus uppvärmda och sen snittblommor och lite grönsaker och lite plantor och grejer som servar liksom med den typen av material. Men sen hände någonting, jag tror att det var på 60-70-talet, om det var energipriser, oljepriser eller någonting som blev väldigt mycket dyrare och som gjorde då att det var inte lika intressant att driva upp växter till det priset på hemmaplan. I kombination med att det blivit mycket, mycket billigare att odla fram växter på varmare breddgrader med andra förutsättningar och helt enkelt transportera dem hit. Och i den vevan så förändrades helt enkelt produktionen så att fler och fler växter producerades i Holland till exempel och också i Afrika för att senare skeppas hit. Och det har ju gjort att under de åren som har passerat från det där skiftet när handelsträdgårdar här lokalt inte var lika intressanta längre så har ju det är en hel industri som har vuxit fram. Det är företag som har vuxit fram och också köpmönster och vanor hos oss som är konsumenter som har vuxit fram under decennier. Och de vanorna, de ruckar man ju inte på så himla enkelt. Det är naivt att komma in och tänka att nu ska jag göra något helt nytt. Jag ska odla blommor, sälja det, allting kommer bli skitbra. Därför att det vi konkurrerar med är någonting som har byggts upp under decennier och som kommer att ta lång tid att förändra. Och det är därför det är så himla viktigt för mig som företagare som kommer in och tar över den här verksamheten just att se snittblommorna som en del i det som vi gör.
Men det är en del av någonting som består av mycket större perspektiv helt enkelt, fler delar. Snittblomsodlingen i sig, att leva på det är nästan till omöjligt. Och det finns naturligtvis de som lyckas, som har den här, alltså den, det jäkla drivet och som liksom klarar, som är duktiga företagare som hittar de här idéerna. De personerna finns ju i Sverige också, men för de allra, allra flesta så är det inte så lätt. Jag har en fantastisk uträkning här som ser ut så. Jag vet inte om jag hinner presentera den för er, men det är lite grann så här också, bara för att sätta siffror och ord på, alltså vad det innebär att driva ett företag, vad man måste sälja för att nå målet som gör att man sen kan ta ut en lön som går att leva på. Och det är inte lätt. Och det har inte varit lätt för oss att sälja blommor under det här året heller. Jag ska ge några exempel och berätta lite grann hur det har varit. Men jag vill också, eftersom ni är många som driver företag eller som vill driva företag som tittar på det här, så vill jag berätta för er om ett verkligen avgörande moment i min företagsresa. Och det var när jag var ganska ny. Mitt enskilda bolag startades, min enskilda firma, tidigt på året 2014. Och 18, sommaren 18, så ombildade jag till ett aktiebolag. Och när jag var ganska ny då med mitt bolag, så var jag med i massa olika Facebookgrupper för företagare och så. Och en post som bara har etsat sig fast från någon av alla gruppmedlemmar som var med. Det var en kvinna, ung kvinna, som berättade om sitt företagande. Hon jobbade inom kreativa näringar, tror jag, någon typ av medieverksamhet. Och jobbat upp en verksamhet som flöt. Den gick runt. Hade uppdrag och allting var liksom, det funkade. En dag gick bilen sönder. Och det blev en sån där reparation, ni vet, som kan kosta ganska mycket pengar. Och det fanns inte ett öre att ta ut. Det fanns inte en spänn i bolaget. Och hon, den här frustrationen som löser igenom, hur man har slitit och hur man har försökt att liksom pricka in allting rätt och göra allting enligt regelboken. Det flyter, jag har uppdrag, jag fakturerar. Men när jag behöver någonting extra som är så viktigt som att reparera bilen, så skiter det sig. Det finns inte en spänn att plocka ut i bolaget, jag har inga reserver. Och då rämnar det. Det kan handla om diskmaskinen, det kan handla om att man blir sjuk 3 månader, att ens partner blir sjuk och man måste stötta upp liksom rent ekonomiskt. Man kan behöva resa iväg till någon anhörig. Det är så många, många saker. Och när jag såg det där inlägget, så blev det också en sån här punkt för mig att om jag ska driva företag, så kan allting kan inte hänga på den här lilla, lilla lösa linan rent ekonomiskt. Det måste finnas en trygghet där jag kan liksom, ja, men där jag kan använda mitt företag till någonting som är positivt och till nytta för mig själv. Inte bara för andra att ge liksom, och få allting att snurra ihop 0-0 liksom, i slutet. Utan det måste finnas ett litet överskott så att jag kan känna en trygghet. Och det har varit mitt ledord när jag har byggt vidare på mitt företag. Att det måste finnas ekonomiska resurser för att utvecklas och för att känna en personlig trygghet. Och när ni nu funderar på att sälja blommor, så måste ni bära med er det också. Var är marginalen, avansen? Alltså var plockar ni ut pengar någonstans när det skiter sig för er? Man kan inte gå runt och jobba 150% och inte plocka ut någonting alls. Och det är det som den här uträkningen handlar om. Alltså vad man behöver producera för att komma upp i nivåer som gör det möjligt att ta ut ens för en hobbyverksamhet. Jag tycker att det här perspektivet saknas. Det är ingen som pratar om pengar utåt. Och det finns naturligtvis de här små klustren när man pratar om de här sakerna. Men det är nästa sak som jag vill säga. Som en stor, stor, stor skillnad som jag ser utifrån mitt perspektiv. Jag har varit en trädgårdsinfluencer i drygt 10 år. Och levt på mina sociala kanaler och på det som är påkopplat till dem i 10 års tid. Och just nu driver jag då ett aktiebolag och vi är 10 personer som jobbar minst, förutom timanställda, i bolaget. Så det är en ganska stor verksamhet. Och när jag har fokuserat, alltså jag har fokuserat ju på grönsaksodling fram till i år då, när jag börjar addera blommor för att jag måste för att klara av den här verksamheten.
Så har jag noterat en väldigt, väldigt stor skillnad som intresserar mig jättemycket. Och det är så här att när människor börjar odla grönsaker och delar det i sina privata konton och som sen kanske blir ett konto för sin odlingspassion, så är det någonting som genomsyrar, och det är nytta och mening och glädje. Människor delar bilder på sina små plantor, framstegen som man gör, skördarna, och det är liksom den här personliga wow-känslan som lyser igenom. Jag gjorde det här. Titta vilken fantastisk glädje att få bjuda min familj på de här sakerna. Det här har jag lärt mig, det här har jag upptäckt, det skänker mig stor mening, och det är värdefullt i det stora hela. Jag lämnar positiva avtryck på den här jorden och så vidare och så vidare. Men när jag 2019 kastade mig över sociala medier för att lära mig lite grann hur blomvärlden funkar i sociala medier, så möttes jag av något helt annat. Nämligen en stor, stor, stor mängd med odlare som öppnar balkongdörren, köksfönstret, tittar ut i sin trädgård och tänker: fan, jag kommer bli rik. Jag har ju hur mycket mark som helst som jag kan odla på. Och jag har hört att man kan få 45 spänn för en dahliastjälk. Här har vi det. Och nästan allting som vi delar eller som syns då om sociala medier om just blommor, så finns det någon så här säljtanke bakom. Nu har jag plockat upp alla mina dahliaknölar, de ska levereras i och så nästa år. Nu har jag startat ett eget frömärke där jag säljer mina egna fröer från min egen trädgård. Nu har jag ett samarbete där jag säljer en liten del av mina blommor med en lokal bärodlare, eller alltså, jag säger inte, det är superkreativa, fantastiska förslag, men det har en botten som inte är just mening och lust och att hurra, vi odlar mat som vi kan äta, utan nu jädra ska vi sälja grejer. Det är sälj, sälj, sälj. Och en del av mig tänker så här: vänta lite nu, vad har ni gjort för research på det här? Därför att i Sverige, vi har fantastiska möjligheter att odla blommor i Sverige. Vi har ett klimat som är helt underbart för att odla blommor. Och väldigt många som har en trädgård och är intresserade av blommor odlar ju också blommor. De allra flesta blommorna för den som odlar hemma, de växer upp på sommaren. Och på sommaren köper vi väldigt, väldigt, väldigt få blommor. Och det här är inte bara någonting som jag säger, utan det bekräftas av varenda florist. Folk reser iväg, man är inte lika benägen att ha blommor på köksbordet. Man köper lite blommor när man ger bort och man går på kalas och så vidare. Men man plockar också mycket blommor hemma. Så den stora högtiden eller högsäsongen för blommor som odlas lokalt, den sammanfaller med ett minskat intresse. På handelsträdgården så har vi sålt mest blommor i början av året, alltså vintern. Men då är ju det snittblommor som egentligen inte kan jämföras med det som vi odlar ute på friland, eftersom de är framställda i växthus. Tulpaner och fresior och hyacinter och sådana där saker som vi kan odla som har de möjligheterna. Sen ett jättetapp under sommaren, om man tänker rent ekonomiskt, för att vi tjänar mer på tulpanerna än vad vi gör på de andra snittblommorna. Snittblommorna har tidigare sålts på torget, och där ser man också en dipp under sommaren för att sen ta lite fart mer under sensommaren och lite grann under hösten också. Så det ger en väldigt fin liksom säsong ju för att odla blommor. Men det sammanfaller inte med den säsong när folk generellt vill köpa blommor. Och det här, vi har ju diskuterat så mycket om det här just med säljet och sälja blommor på handelsträdgården. Och i början av året så jobbade ju Agnes tillsammans med mig. Och det var någon av Agnes, någon av svärföräldrar eller så, men som hade en intressant iakttagelse just att i Sverige har vi inte någon tradition riktigt av att köpa blommor till oss själva. Och när hon sa det så tänkte jag, ja, men är det sant? Hur ofta köper jag blommor till mig själv? Det är ju väldigt, väldigt sällan. Har jag någon gång gjort det? Nej, det har jag inte. Jag är inte heller en person som får speciellt mycket blommor från min man. Jag får annan typ av uppskattning. Så i vår familj, alltså, det är ju att vi köper någon liten växt i krukan någon gång ibland. Men aldrig snittblommor. Och det är ju också en förutsättning. Så det tycks mig efter det här året och också efter att ha spanat aktivt i 3 år
som i sociala medier och försökt att följa med liksom trender och sådär, och också spanat en hel del utomlands, så tycks det mig som att vi har möjligheter att producera oerhört mycket, men vi har en marknad som ännu inte är redo för det som vi kan producera. Jag klarar av att producera skitmycket, det kostar lite mer, men jag har ett invant beteende hos kunder och också hos de som kan, alltså återförsäljare av mina produkter, där de har byggt upp sin verksamhet utifrån kostnadsmodeller som bygger på de här lägre priserna, och inte bara på priserna utan också på alltså en typ av bekvämlighet när det gäller leveranser, en pålitlighet och sådana saker som jag inte riktigt kan matcha med. Förstår ni? Det blir liksom orimligt att tänka att jag klarar av att producera alla de här massa varorna av en produkt som faktiskt inte är efterfrågad. Låt det sjunka in lite. Vi klarar av att producera massor, massor, massor av produkter av en produkt som inte ännu är efterfrågad. Det är liksom där vi är. Och då behöver man inte vara en bra odlare. Det hänger inte på det. Du måste vara en bra företagare om du ska klara av att bygga en verksamhet utifrån att du ska odla snittblommor. Vad fan ska du göra mer? Ja. Jag har under året när jag kom in på Handelsträdgården tänkt att det här året ska vara ett år där jag 1. Lär mig saker och ting och 2. Jag ska våga experimentera. Jag har haft en stor fördel när jag har kommit in och tagit över, för att jag har inte lånat en spänn för att göra den här affären. Jag har sparat jättemycket för att kunna köpa saker och ting och kunna arrendera, betala löner och också experimentera. Så jag har haft liksom en stor pott till det. Så jag har inte känt mig särskilt stressad över att jag egentligen behöver göra en massa saker, vilket har varit, det är ju jätte lyx såklart. Och det som jag hade som mål då, det var att Handelsträdgården, precis som vilken annan liten snittblomsodling som helst, producerar ett jättestort av överskott. Så att periodvis under året så lägger vi kanske 90%, någonstans mellan 70-90% av vår arbetstid på själva snittblomsodlingen, för att plantera eller skola om växter och allting sånt där som hör till. Men vi har en väldigt, väldigt liten intäktsdel från själva snittblomsodlingen. Så det är ett förhållande som inte går riktigt hand i hand. Dessutom så är det ju så med snittblomsodling att för att få ut, låt säga 10 skälkar med snittblommor, så kanske jag måste odla 100. Därför att dels är det ett svinn när det gäller skälkar som inte håller måttet. Det är några plantor som inte blommar just precis när jag behöver dem. Alltså man måste odla mycket, mycket mer. Och det är ju besvärligt, för att då producerar man ju också ett stort överskott när man kanske inte har möjlighet att sälja. När man är just en sån verksamhet som vi är. Så mitt mål var liksom att vi behöver inte göra massa nya saker. Vi behöver inte odla större ytor eller fler plantor och saker. Vi ska bara försöka sälja det som vi har. Och då har jag under några års tid sett hur försäljningen ser ut på torget till exempel. Och torget har varit den primära liksom försäljningskanalen för blommor från Handelsträdgården. Enkla buketter med trädgårdsblommor, superuppskattade men också superbilliga. Om man räknar på arbetstiden och kostnaden för arbetstid för att sälja på torget, så skulle min bedömning är att man i princip har gett bort de här produkterna innan, för att de har varit så billiga och det är så mycket jobb om man dessutom skulle betala då för arbetskraften. Det finns en snittsumma där man brukar räkna med att arbetskraft i den här näringen kostar ungefär 7 kronor per minut med alla totala kostnader. Vilket ger en timpeng som är ganska hög. Och det kan man bära med sig, 7 kronor per minut. Och det är det som jag menar när jag säger då att man nästan ger bort produkter när man säljer dem för billigt. Dessutom då så tillkommer den där lilla detaljen att just de trädgårdsblommorna som skördas utomhus på friland, de finns tillgängliga under en tid när många då generellt inte köper så mycket blommor. Så det har sålts jättemycket, men intäkten har inte varit så stor. Och därför tänkte jag inför det här året att okej, det viktigaste för mig är inte att utforska mer om torghandeln, för den vet vi ganska mycket om. Låt oss göra andra saker.
Och min primära plan var då att ta kontakt med florister i stan. Och det började jag ju nosa på redan förra året. Så där har vi haft kontakt med Asta Blommor i Växjö. Som är Växjös äldsta blombutik. Och det har varit jätteroligt. Det har varit en perfect match. Men det där samarbetet har också... jag vet ju inte hur det här funkar. Så jag vet inte hur man i de bästa av världar ska bygga ett sånt samarbete heller. Vi har valt nu att leverera blommor till någon typ av liksom helgbukett. Och då har det kommit en beställning på si eller så många skälkar av ditt och datt som finns redo i odlingen. Men det har inte heller gett den där stora liksom, wow-intäkten. Eller känslan av att vi verkligen får användning för alla våra krysantemum när de finns redo. Eller alla våra sinjor eller alla våra si eller så. Det här liksom att bara att kunna skörda liksom 500 skälkar av en sak och bara trycka in det till någon som kan göra något kreativt. Det har inte funnits. Och en del av det är ju också liksom den logistiska problematiken. Att det är så väldigt svårt att förutse när den här stora skörden finns. Och florister behöver ligga lite längre fram i planeringen. Och då är det ju mycket lättare. Det är det jag menar med att man kommer tillbaka till de här strukturerna från de billigare producenterna utomlands. Där finns en hemsida. Allting är tillgängligt exakt hela tiden. Vill du ha rosenskära mitt i sommaren? Klick, klick, klick. Vill du ha rosenskära mitt i vintern? Klick, klick, klick. Och samma är det med i princip alla växter så länge du är beredd att betala för det. Och så är det ju inte i en lokal snittblomsodling. Den här veckan så hade vi 15 solrosor. Men nästa vecka har vi 150. Fan, det kan inte jag sälja. Och det är inte så himla enkelt. Därtill så kommer ju ett stort problem för oss och för många andra. Vi finns inte i stan. Och om vi ska åka runt och leverera blommor så tar det i alla fall 1,5 till 2 timmar. När man betalar för sin arbetskraft så är det då 7 kronor per minut. Och vilket gör att bara leveransen äter upp själva intäkten från försäljningen. Och det är ju inte hållbart i sig. De här sakerna har jag blankt skitit i under det här året och tänkt att okej, nu ska vi bara se om vi kan få upp rutiner för att göra alla de här sakerna. Och det går. Och vi har också växtmaterial som funkar. Men att hitta en god affär i det är mycket, mycket svårare. Jag skulle dock önska att vi kan fortsätta den typen av verksamhet. Därför att det är väldigt, väldigt fint tycker jag ur ett större perspektiv. Om man vill förändra den här mönstret och köpbeteendet och kanske också branschens syn på den här typen av blommor. Så är det för mig ett väldigt värdefullt drag då att låta Martina och tjejerna liksom inne på Asta skapa med våra blommor. Jag skulle kunna tänka mig att ge bort blommor bara för att få liksom det här kvittot på att det är jättefina blommor. Titta här alla kunder vad man kan göra med lokalt odlade blommor. Så att själva den biten är också oerhört värdefullt. Under sommaren så började vi koppla på också det här med att låta vi som arbetar på handelsträdgården göra buketter. Det har oftast varit jag. Skörda och hitta en modell för att sälja färdiga buketter i samarbetsbutiker. Så vi har haft två butiker inne i centrala Växjö. Och när jag säger butik så är det liksom... Det är inte riktigt rätt. Stormarknader. Vi har haft samarbete med en av Växjös absolut största matbutiker. Och jag har ringt runt till väldigt många. Och alla har varit positiva. Jag tror inte en enda som har sagt... Jo, en har sagt nej. Där det tydligt fanns... hinder liksom i själva matkedjans regler för hur man får ta in produkter från andra producenter än de som redan är godkända. Så där var ett hinder, men det har jag också liksom jobbat på och luckra upp och hört av mig igen och jobbat. Men alla andra har varit oerhört positiva, men det har inte gått att få igenom hos alla än. Det kan ju bli ändring på det. Ja, så att då har vi i samband med att vi har skördat i Asta så har vi skördat och gjort buketter av varierande storlek till matbutiker. Och så har vi levererat det. Jag tänkte inte jag skulle gå in så mycket på detaljerna i det här för att detaljerna spelar ingen som helst roll. Det här har inte varit en lönsam affär
för handelsträdgården eller för de butiker som har samarbetat med oss. Och jag är så jädra tacksam efter det här året för alla människor som har engagerat sig, alla andra företagare. Jag blir helt rörd när jag tänker på det. Jag ringer och säger hej, jag heter Sara, och det har naturligtvis varit en bidragande orsak till att de har sagt ja också. När det står skillnaden eller Sara Bäckmo på grejer så säljer det oftast. Eller det skapar ett intresse om det inte säljer. Och de har sagt att men det här låter jättespännande, låt oss utforska det. Hurra, hurra, vi tror på den här idén. Och jag har också varit öppen med att säga att det här är ett test. Vi ger er fina förmåner, låt oss se om det funkar. Funkar det inte så är det liksom, det är okej det också. Och de här företagarna har gjort sitt yttersta. Och gett av tid liksom och kunskap. De har återkommit med feedback på hur det funkar. De har berättat om sina liksom, vad de har för gränsvärden för när det ska vara okej och meningsfullt för dem att satsa på en sån här sak. Och när det sen inte funkar så har de också återkommit och berättat varför. Och vad som skulle behövas för att det i framtiden ska fungera för dem. Och det är ju den här kunskapen som många tror jag som är nya idag. Och som odlar och vill sälja blommor helt saknar. Ja, nu vet jag ju vad jag konkurrerar med, men ni vet inte det. Det är så sjukt jävla låga priser. Alltså det är helt otroligt. Skillnaden mellan att vara en småskalig odlare och att vara en storskalig odlare. Och då är alltså skillnadens handelsrekord en liten plutti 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 plutt i sammanhanget. Som ett exempel kan nämnas att om vi skulle sälja tulpaner till en av de här större butikerna. Alltså som köper, det är svenskodlade tulpaner från en superodlare. All cred till dem, ja, det säger ingenting att det är dåligt. Men de köper in sina tulpaner till ungefär samma pris som vi, alltså färdiga tulpaner. Som blir knopp och ska blomma och se fina förpackade ut och som är levererade till dörren. Det köper de för ungefär samma summa som vi köper en tulpanlök. Då går det inte att komma till ett företag som ska kränga x antal tusen tulpanbuntar och säga att ja men hej, vill ni köpa en tulpan av mig för 14 kronor? It's not going to happen. Så att det är liksom en annan typ av affärsmodell som man måste bygga upp. Men alla de här sakerna har jag varit väldigt tacksam för att jag har fått till mig. För att då har det också varit mycket lättare för mig att säga att okej, nu har vi testat det här. Den här modellen funkar inte och vi kommer aldrig kunna hålla de låga priserna som krävs för att finnas och sälja våra blommor på det här sättet. Om vi vill finnas med och sälja våra blommor på det sättet, då ska det vara en annan typ av liksom tillbaka kaka som vi får. Alltså vad får vi i utbyte istället? Är det en exponering? Kan vi koppla på någon annan produkt som gör att ett värde? Och de här sakerna, det måste man ju tänka kring. Så att det är inte som att jag bara stryker ett streck över det här och säger bara att det här kan vi i framtiden aldrig göra. Vi kommer kunna göra massor av det. Men så att säga, drivkraften kan inte vara att få ut x antal kronor per skälk. Och det ska man komma ihåg då när man är ett litet företag. Att gör man de här samarbetena så kanske man inte har de upparbetade rutinerna för att sälja på annat sätt. Eller om man är helt ny och heter Kurtsblommor så kanske man inte har andra produkter eller man kanske inte har något värde av att synas i de sammanhangen. Och då är det ju noll värde att ge bort hela sin arbetskraft och all tid och all ork. Herregud människor, ork. Det tar ork att odla och sälja grejer. Kom ihåg det. Nej, men så att då kanske man ska fundera på andra sätt istället. Och då har jag ju också under sommaren haft självplock. Och jag har varit ganska kritisk till självplock. Det har stått väldigt, väldigt långt ner på min lista över saker. Och det är också för att den listan har bestått till största del ju av saker som jag ser ger en ekonomisk vinning till företaget. Och det är ju en lyx att bara kunna tänka helt utanför de ekonomiska ramarna också som jag gör i vissa fall. Men till syvende och sist så har jag x antal anställda som ska ha lön. Och det bara måste trilla in någonstans ifrån. Så att
då har självplocket har hamnat långt ner på listan. Inte för att jag inte tror att vi kan sälja blommor, utan för att det kostar så väldigt mycket att sälja blommor. Och det är liksom hela tiden det som är. I ett litet familjeföretag så kanske man skiter i att man lägger 3 kvällar i veckan. För man är ändå hemma i sin trädgård och tycker att man klarar av det. Ända tills den dag när man blir sjuk eller man bara inte orkar träffa någon. Att man inte orkar med besvärliga kunder. Att man inte orkar med folk som går där de inte ska. Att de går in i huset. Att de är, ja, alla de här sakerna som är belastande i att möta kunder. Det är ett jättejobb. Just detta att vara tillgänglig och att synas och höras. Och man måste verkligen se till att man har en beredskap för hur man handskas med det. Och mitt råd till er som bygger upp verksamheten nu är att ni måste se till att ta betalt för den tiden. Därför att annars kommer det aldrig att vara motiverande för dig eller för din familj att stå ut med de här sakerna. Så det är vad jag kallar för liksom ett hållbart företagande som inte bara handlar om de ekonomiska perspektiven utan också för dig som är företag. Man får inte glömma bort sig själv. Det måste finnas den liksom kapaciteten. Okej, så självplock. Och då på sommaren ändå så stod vi där och det blommar som fan. Och man bara, okej, vad ska vi göra? Det ser inte riktigt ut i odlingen så som jag hade önskat. Men okej. Vi testar, det här är året när vi testar. Så vi drog till med blomsterkvällar efter midsommar var det tror jag. Så öppnade vi upp och hade självplock av blommor på torsdagkvällar. Och sen hade vi också lite självplock då när vi ändå hade öppet på fredagar och lördagar. Jättetrevligt. Och vissa kvällar så kom det ju väldigt mycket folk som plockar blommor och jag visar hur man sätter ihop en bukett som en liten workshop kan man säga. Och nej men det var jättetrevligt, supertrevligt. Vi har ju alltid behövt vara 2 personer på plats. Så igen kan man ju tänka då, kommer in en kollega som kommer klockan 4, jobbar till klockan 9, 7 kronor per minut. Plus min egen arbetstid och så. Så det, igen, det är inte så att det per automatik liksom bara kostnaderna går på ett ut med intäkterna utan det, ibland har vi fått betala för att sälja de här sakerna också. Det som har varit den stora delen med självplocket, igen, det är ju att folk kommer till oss, kanske lockade av blommorna, men de köper andra saker som ger ett större värde när det gäller intäkt då till företaget. Och det som vi säljer av det är växter. Vi säljer snittblommor men vi säljer växter. Vi säljer jättemycket växter. Fantastiskt. Och jag har ju hela tiden också när det gäller handelsträdgården. Jag vill inte bli ett företag som köper in och köper in och köper in sånt som andra har odlat. Jag vill att vi ska odla. Så att allting, vi köper in pyttelite av saker. Till exempel har jag köpt in någon hyacint nu när vi inte har, våra egna är inte färdiga och vi måste kunna fotografera en hyacintjäkel i sociala medier och visa att vi har. Så det är liksom på den nivån då. Men ska vi sälja perenner så måste vi odla dem själva. Vill vi sälja bärbuskar då måste vi odla dem själva. Då måste man ha tillstånd för att göra detta, för att sälja dem och för att driva upp och sådär. Så det är en jättestor process i det. Så att på det sättet har ju blommorna haft ett väldigt fint värde i att de lockar därför att folk vill komma till oss, de vill uppleva odlingen, de vill också träffa mig. Men de köper andra saker som bygger företaget helt enkelt. Så det är ju igen, det är ju precis som att lägga ut gratis blommor i matbutiken för att få ett annat värde i att vårt namn syns, att folk förknippar blommor med skillnaden och sådana saker. Sen finns det en sak till med självplocket som har varit oerhört positivt. Vi har haft flera besökare och det här är säkert samma med alla som har självplock. Men som har berört mig väldigt mycket att det är många som aldrig har fått lov att plocka blommor. Jag blir alldeles rörd nu när jag säger det för det är så, för mig ter det sig så helt overkligt att det finns människor som aldrig har fått liksom röra på det sättet vid växter. Det är bara, det är så konstigt. När det är en sån viktig del för en själv liksom. Men så stort för en del att få komma så får jag plocka vad jag vill. Du får plocka vad du vill. Så under sommaren jag har jag också gett bort så oerhört mycket växter för att jag... ja, man vill liksom
dela med sig när det blir en sån stor och fin grej. Det kommer par som har rest jättelångt liksom och firar bröllopsdag och bara, men gud vad fantastiskt att ni kommer hit. Och alla de här mötena vid alla de här kvällarna, det har varit så himmelens himmelens roligt. Och då kanske ni tänker så här, ja men Sara är också bra att säga lite negativa saker om grejer. Vill ni höra några negativa saker om självplocket där? En sak som är jättesvår tycker jag i självplocket är att människor i gemen är ganska ovana vid att plocka. I år har jag inte haft några problem med att det har sett skräpigt ut i odlingen, för att vi har själva inte klarat av att hålla det så fint som vi skulle önskat. Så den saken har inte berört mig det minsta, eller att folk har skördat på fel sätt eller så. Bara. Det har fått vara. Men när folk kommer med sina buketter, man har skördat och satt ihop sin bukett eller vill ha hjälp med att sätta ihop sin bukett, så ser jag att man har skördat växter i fel stadie. Man har kanske skördat en viss typ av växt, knoppig, där vi vet att den kommer att vissna. Den kanske inte ens håller sig i bilen på väg hem, även om det finns vatten runt växten. Man kanske har tagit växter som är alldeles för utblommade. Man kanske har tagit blad på en växt som inte är hållbara fast den själva blomman är det. Och även om vi då inte har överrösts av någon stor trist klagomassa, så finns det ju ändå där när man packar in blommorna. Så okej, allt det här har du plockat och njutit av det. Men så är det tre stycken av de här grejerna som du kanske tycker är de snyggaste, men de kommer inte klara sig. Det tycker jag personligen har varit svårt. Men vi kommer aldrig komma runt det. Inte ens med liksom stora informationskampanjer och sådär. För folk läser inte det. Det är också en erfarenhet. Men folk tar inte till sig information. Vi kan ha hur många anslag som helst om vad sekatörerna finns. Eller hur man ska tänka när man gör sig. Så folk läser inte det. Så den biten tycker jag har varit klurig. Det har också varit väldigt svårt med prissättningen. Och när det här är ju generellt för handelsträdgården i stort när det gäller prissättning. När kunder kommer till oss så ser de en vara. Alltså man ser en pryl. Jag köper en pryl. När jag säljer den här prylen så ser jag en tjänst. Alltså det är en jättestor skillnad. Och i en tjänst så lägger jag ju in liksom allting ifrån att klicka hem själva fröet, att så fröet, att beställa hem jorden, att vattna, alla de här grejerna. Och så. Jag ser, det är en lång, lång, lång kedja av händelser som leder fram till själva produkten. Men kunden som kommer ser produkten, jag ser tjänsten. Och jag prissätter efter tjänsten, inte efter produkten. Och där kan det ibland bli en krock. Liksom, där kunder kanske kommer och säger att det här tycker jag var skitdyrt. Japp, men du betalar för upplevelsen av att komma hit. Du betalar för att jag står här och tar emot ditt köp och packar in det. Det är ett emballage, det är din bukett. Vi har odlat alla blommorna och vi kommer behöva städa efter dig när du går hem och så vidare och så vidare. Så att, det tycker jag är svårt och det är någonting som jag bär med mig också. Generellt sett kan man säga, både när det gäller blommor och när det gäller plantor, att jag är mer intresserad av att odla färre saker, fin kvalitet, och göra liksom hela kringjobbet fint till ett högre pris. Jag vill inte vara en lågprisdel. Liksom. Men det kräver också en del arbete och mod. Eftersom traditionen är att många saker ska vara väldigt, väldigt billiga. Så det har varit klurigt med självplocket. Vi kommer att ha mer av självplock nästa år. Definitivt. Vi kanske kommer göra det på ett lite annat sätt, vad vet jag, eller inte alls. Framförallt så har vi förberett nu för ett självplock av tulpaner. Och det fick jag en fråga om av en följare på Instagram om alltså bärigheten i tulpaner. Är det lönsamt att odla tulpaner? För oss är det väldigt lönsamt att odla tulpaner tidigt på året. Vi tar upp våra första tulpaner, röda, fina tulpaner, jultulpaner, första advent, inför första advent. Sen tar vi upp nyårstulpanerna, hyacinterna tar vi upp till första advent. Den 3 december, då tar vi upp tulpanerna. Och då tar vi upp en låg, liten tulpan som heter Brilliant Star, som är en jultulpan. Och vi tar fram nyårstulpanerna, Avantgarde, som är en rejäl hög tulpan. Den är lite limefärgad, vit.
och fylld och den doftar. Så från jul och fram till juni har vi tulpaner. Och det som säljer bäst och som vi kan ta bäst pris för är tulpanerna som vi odlar i växthuset. Och det är ju få förunnat att kunna göra det. Frilandstulpanerna, då har alla tulpaner hemma. Det är mycket, mycket jobbigare att sälja det. Och då behöver man gå ner i pris, kanske. Eller hitta andra sätt. Det som är fint med vår verksamhet är att vi har väldigt stor användning av tulpaner i våra begravningsbinderier. Till exempel. Vi säljer mycket tulpaner på torget. Och det har varit fin försäljning till floristbutiken också. Stort intresse. När man köper tulpaner från en grossist och köper holländska tulpaner till exempel, så är det mycket svårare att få en tulpan med en lök på kvar. Så det har varit en stor säljare för oss. I år så har vi kopplat på då det här ett självplock av tulpaner och odlar nästan 20 000 tulpaner utomhus på friland i vår gamla växthusgrund, 34 sorter, för självplock. Och det är typiskt en sån här post som jag kan unna mig för att jag har byggt upp en ekonomi i mitt bolag där jag inte behöver vara otrygg och väga allting på våg hela tiden. Så att jag har helt enkelt satsat, och det är kanske då 20 000, då kanske det är 40 000 spänn som jag har satsat på den odlingen. Och det är för att göra en fin plats som också kommer locka folk till oss. Det är inte säkert att de köper så mycket tulpaner, kan räkna med stort svinn, men de kommer köpa andra typer av plantor. Så är det. Men som sagt, tulpanerna är väldigt fin intäkt från det. Vi odlar ju också väldigt mycket, så det är sammanlagt ungefär 50 000 tulpaner. Det är mycket, och mycket pengar. Men som sagt, det har varit lönsamt. Om jag ska sammanfatta detta nu, jag tänkte jag skulle försöka hålla mig inom en timme, bara det är en lång video, men jag hoppas inte att det ska bli så mycket att redigera för min kollega Ida. Och jag hoppas att ni tycker att det är någorlunda intressant också. Jag har räknat samman här vad vi har fått in totalt på våra snittblommor. Mm. Och då har jag räknat med en skördetid maj, juni, juli, augusti, september. Sen har vi liksom vissa blommor som håller längre än så och vissa blommor som skördas tidigare än så. Det här är friland, inte växthus. för jag tänker att det är liksom jämförbart med en odling om man skulle tänka sig vad man klarar av liksom, i en vanlig snittblomsodling, vad vet jag. Men det intressanta, jag vill bara dra till med de här siffrorna då. I maj så har vi sålt för ungefär 28 000 när det gäller våra egna snittblommor. Då är det en del tulpaner som eftersläpar där också, dock inte från växthus. I juni 17 000 dipp, då hade vi ändå en jättefin försäljning under midsommar. Juli 30 000, det är ju då självplocket bland annat. Plus att vi har fakturerat mycket för de här grejerna till matbutiker och så. Värt att nämna där, nej det kan jag göra sen. I augusti 42 000 sålt, alla de här siffrorna inklusive moms. September 17 000 igen. Så totalt under maj till september har vi sålt snittblommor för 134 705 kronor. Detta är... så flummigt det blir. Men vi säljer ju också en hel del begravningsbinderier under den tiden. Vi köper fortfarande in, det är många som vill ha rosor och andra saker då, alltså specifikt för sitt farväl som vi inte kan tillhandahålla från odlingen. Och det köper vi in då. Men vi har haft ungefär, alltså lite lägre intäkter från begravningsbinderierna än snittblommorna under samma tid där. Och att en del blommor som vi odlar går ju in i begravningsbinderierna. Men det är lite svårt att säga. När vi har bara sålt blommor rakt över disk eller till butikerna så landar det på ungefär 135 000 då. I maj så är det som vi säljer för snittblommor i maj, det är 9% av vår totala omsättning. Förstå hur liten del det är. En tiondel liksom. I juni som är högsäsong, är snudden på högsäsong nu, så är det 10% av den totala omsättningen den månaden som är snittblommor. I juli kommer vi upp på 12%
av total omsättningen den månaden. I augusti 30%, och det är då som vi fakturerar mest till butikerna. Så det är inte så att vi säljer jättemycket på självplocken eller vid våra öppettillfällen. Vi säljer nästan inga under den här tiden, säljer vi nästan inga. Under hela sommaren säljer vi nästan inga färdiga buketter i butik. Alltså i vår egen butik. Utan kunderna kommer och de plockar, men de köper nästan aldrig någon färdig blombukett i butik. Det är värt att bära med sig. Nästan ingenting. Och då är vi en hyfsat stor och etablerad verksamhet med många besökare. I augusti, ja det sa jag där, 30%. I september 20% av den totala omsättningen. Det som man ska bära med sig här då när man tittar på de här siffrorna, det här är vad vi har fått in, men det säger ingenting igen om utgifterna. Och det där är lite synd, det är svårt att räkna på. Men när jag har gjort det, när vi har haft öppet både under självplocken, när vi har haft eller när jag har gjort buketter och vi har levererat dem till butiker och också levererat till floristbutiken i stan. Så nästan varenda gång så har jag liksom känt mig ledsen över att det här är ingenting. Jag gör det här gratis. Det är så oerhört stora kostnader med i detta. Alltså det. Man skulle vilja bjuda in er allihopa som har lust att liksom sätta er in i den här verksamheten och göra. Kom och se allt arbete och ta del av den lilla, lilla kakan som blir kvar. Det är så försvinnande liten del. Förutom de stora kostnaderna så är det ju också så här att vi har haft ett oerhört stort svinn. Alltså det är jättestort svinn. Ni som är nya nu, ni kanske tänker så här, vad bra, vi odlar upp en 10 meter lång bädd med 150 plantor och jag får sålt varenda stjälk. Det funkar inte så. Det är ett jättestort svinn när det gäller blommor. Och det tråkiga när det gäller blommor är att det finns väldigt liten liksom användning för blommor som är passé. Det är annorlunda med grönsaker. Tomater som börjar se lite dassiga ut kan du koka en sås på eller frysa in dem. Det kommer ett annat värde av det. Men blommor som har gjort sitt, sen är det komposten. Och på komposten hamnar också all din arbetstid, all den där orken när du gick ut fastän du hade magsjuka, fastän ni hade grälat hemma och du egentligen behövde jobba på att reparera relationen. Alltså, varenda sån där minut är bara på komposten. Hej då med den. Matbutikerna som har sålt våra butiker eller våra buketter, de har haft ett svinn som har legat någonstans mellan 50 och 70%. Förstår du hur mycket det är? Vissa leveranser har de fått slänga helt för de har inte sålt någonting. Och då har jag stått kanske i timmavis och skördat dessa vackra, vackra luktärtor. Paketerat, stämplat alla små papper och kört iväg dem. Vi har drabbats av bilhaveri och det har varit saker som har strulat och vi har fått ge bort saker som kompensation för något annat som inte har. Du vet, det har varit så mycket sånt där. Så här, det här är vad vi har fakturerat. Men det säger ingenting om kostnaderna. Och då undrar du så här kanske, hur kan det vara värt det? Jo, men det är värt det därför att det är väldigt svårt att lyfta ut en del av verksamheten och säga att de andra delarna är helt oberoende av det. Det är likadant, alltså om vi bara håller oss kring handelsträdgården nu, så är det om vi lyfter bort snittblomsodlingen så kanske folk i gemen inte är lika intresserade av att komma för att man tycker det är spännande att se den delen och så handlar man plantor under tiden. Om vi lyfter bort snittblomsodlingen så blir det svårare för oss att göra begravningsbinderierna till exempel. Och så att allting hänger ihop ganska intrikat och det är precis likadant med mina övriga delar i det stora bolaget. Om vi plockar bort YouTube så kanske inte Instagram funkar. Om vi plockar bort Instagram så kanske inte sajten funkar lika bra därför att det kräver liksom samverkan och det är väldigt svårt att se hur alla de här små trådarna hänger ihop. Så att snittblomsodlingen är superviktig och den kommer alltid finnas kvar för den hör till den här odlingen och verksamheten. Jag älskar snittblomsodlingen. Jag tycker det är så roligt, det är så vackert, det skänker så mycket glädje både till mig och till andra. Men jag tror att för vår del så är det viktigaste kanske att se att snittblomsodlingen, om den har liksom 10% av den totala omsättningen, då är den ganska oviktig i det stora hela, alltså i det ekonomiska. Och då kanske man ska tillskriva den ett annan typ av värde. Det kanske handlar om att göra världens finaste snittblomsodling, men om vi får ut någonting av det så är det mer av en bonus. Och ja, jag kanske ska ta alla de här uträkningarna vid senare tillfälle, men jag
under den här tiden nu som jag också har varit aktiv med blomdelen i sociala medier och spanat mycket liksom på hur andra gör och hur diskussionerna går och sånt där. Jag tror att det på allvar krävs ett omtag och det är helt orealistiskt att tänka att alla de här pyttesmå bolagen ska kunna överleva och hitta ens upp till en nivå där man får ersättning för sin hobby. Det blir att man betalar för sin hobby genom att sälja de här växterna. Alltså, men, jag menar så att man själv får lov att betala för varenda bukett som man har lust att sälja. Och det är inte rimligt. Många gånger när man följer nya företagare inom den här näringen i sociala medier så läggs det ett väldigt stort, en stor stolthet i att vara företagare. Nu ska vi se om jag hade antecknat det någonstans. Det är ju alltså, är det, ja nu måste jag se här om jag kan hitta det. Jag hade antecknat hur många företagare det finns. Hur många företag som är registrerade. Det är ju över, jag kommer inte ihåg, var det 1,8 miljoner? Alltså det är så sjukt mycket företag i Sverige. Jag hittar inte det just här nu, men det är ingenting som är särskilt liksom exklusivt och unikt med att vara företagare. Att vara företagare och att ha ett företag, det är ju att passa in sig i den form som finns, det regelverk som finns. För att kunna ta betalt för varor som man har lust att sälja. Men med det kommer ju också många kostnader och många krav på hur man ska redovisa och vad man ska förhålla sig till. Och jag tror att om vi under en tid tänker att vi vill förändra köpmönster hos kunder och sådär. Då tror jag att vi skulle kanske må bättre av att tänka på ett annat spår. För att många som nu bilda företag och har lust att bygga verksamhet och så kring just en snittblomsodling är ju så jävla kreativa. Herregud vilken skapande kraft det finns. Det är helt fantastiskt. Man får rysningar när man ser liksom allting som skapas och liksom produceras. Det är verkligen fantastiskt. Och tänk er då liksom en verksamhet eller en typ av genre liksom, som lockar så många kreativa människor att vilja utforska och liksom, ja, men driva företag och som tänker att det här är modellen. Den kraften måste man ju ta tillvara på. Men att göra det på bekostnad av, ni vet, om de här otroligt, alltså allt det här arbetet som man lägger ner och alla risker som finns både ekonomiskt och hälsomässigt. Lägg där till att du får liksom inte, du bygger inte på din pension någonting. Du har inte råd att betala när tänderna går sönder. Det finns ingenting att bygga vidare på om det inte är så att du är den smartaste jävla hjärnan som finns i ditt område. Väldigt få har ju liksom den kapaciteten ändå. Och då tror jag faktiskt att det skulle vara bättre för branschen att visa på all den här fantastiska kreativiteten som finns, men att plocka bort de ekonomiska incitamenten. Därför att gör det här på hobbynivå istället. Odla upp din trädgård, odla hjärnet med blommor, skapa efter hjärtans lust. Men ta bort alla de här oken som handlar om ekonomi. Att vilja liksom hela tiden, vilja få in alla de här pengarna. Därför att med den så kommer också en fruktansvärd press. Där du måste leverera, där du måste ut och skörda, där du måste göra si, måste göra så. Och det är så mycket som hamnar, som står tillbaka. Och jag har levt genom det här i 10 års tid. På hemmaplan, genom sociala medier, genom att sälja saker. Jag vet precis vad jag pratar om och vilka riskerna där är. Och när man ska sälja på hobbynivå, man får lov att sälja massor utan att ha ett registrerat företag. Varför börjar ni inte så istället? Börja utan ett företag, sälj lite smått till nära vänner, skapa hjärnet, visa upp i sociala medier så kommer efterfrågan. Och när efterfrågan kommer, koppla på ett företag då. Men avvakta tills du verkligen ser att det finns en efterfrågan. Därför att då tror jag också att man kan behålla en stor del av den här kreativiteten istället för att bli helt utpumpad och bara nej, det blev för stora kostnader, det blev för mycket si, det blev för mycket så. Så att hålla det på en hobbynivå och sen koppla på ett företag, det är mitt bästa tips till er som har lust att göra liksom en blomsterodling och försöka sälja saker och ting. Skatteverket har jättefin information och var inte rädd för att ta kontakt med Skatteverket eller berörda myndigheter för att få hjälp. De finns där för att hjälpa.
Och det är inte alltid man förstår vad de säger. Men då får man säga det också. Kan du uttrycka det enklare? Kan du? Och så vidare. För förr eller senare så kommer man dit. Men sammanfattningsvis liksom. Det är superklurigt att sälja blommor. Framförallt från frilansodling. Därför att marknaden är inte riktigt redo. Alla tycker att det är jättefint. Alla är uppmuntrande. Alla säger att jag skulle absolut köpa när jag väl har tänkt att köpa blommor. Men generellt sett så köper vi inte blommor till oss själva. Och vi är framförallt inte beredda att lägga det priset. Och vi kommer, jag vågar säga att vi kommer nog aldrig kunna konkurrera med de priserna som blomsterbranschen håller. Och kan tillhandahålla då med blommor som kommer importerade, för att de priserna är jättelåga. Och det ser vi varenda dag, även om vi tycker att det är höga priser att köpa från blomsterbilen när vi ska ha våra binderier till exempel, så är ju det ändå en bråkdel av det som man behöver hålla sig till för att betala de kostnader som är när vi producerar blommor i Sverige. Se bara energipriserna nu och löner. Jag har återvänt till detta flera gånger. Det finns ju så många fördelar med att köpa lokalt. Så det är liksom inte det jag säger. Men glöm inte bort att det fanns en svårighet när handelsträdgårdarna hade sin storhetstid. Som gjorde att man slutade producera blommor i den omfattningen. Köpte in från utlandet. Och nu är vi där vi är. Och vi tycker att det är vansinnigt. Vi vill ha in mer svenskodlade blommor. Marknaden är inte redo att betala för det på det sättet. Och en detalj till som jag tänkte jag skulle avsluta med, möjligen har sagt mycket tidigare, det är att vi är inte heller vana vid att hantera svenska blommor alltid. Och det är också en del som försvårar, framförallt när vi säljer till återförsäljare. Och jag har ett klockrent exempel. Till våra matbutiker så skördar vi blommorna tisdag, sätter ihop blommorna och levererar dem på onsdagen. I bästa fall kommer de ut i butiken i onsdagen, eventuellt på torsdagen. Men de skördas tisdagen. Och efter helgen så hör jag av mig till matbutikerna. Och så säger jag, hej hej, hur har det gått? Är ni intresserade av någonting nytt för veckan och så vidare? På måndagen så var det en av tjejerna som är då blomsteransvarig i en av butikerna. Som säger att, ja, alltså jag vet inte hur jag ska säga det här riktigt. Men de ser inte så fina ut. Ahä. Vad har hänt? Nej, men de är liksom, en del är ju typ vissna. Jaha, säger jag. Och då har jag skördat blommorna på tisdagen. Och sen har det gått en hel vecka. Och då har de bara stått i ett utrymme utan någon typ av omvårdnad. Man får vara glad om det är någon som har bytt vattnet. Det är artificiellt ljus, om ens något ljus alls, annat än butiksljuset. Som kan vara ganska frätande också för blommorna. Människor som kanske har gått och dragit i dem. Människor är inte alls så där omtänksamma när man tittar på blommor. Utan man lyfter upp en packa och så klämmer de lite. Särskilt äldre är väldigt oförsiktiga. Ställer ner dem och sådär. Så de har stått i den konstiga miljön i en vecka. Och sen tänker den som är ansvarig för floristdelen så att säga i butiken. Att blommorna är dåliga och att det är konstigt att några av dem har vissnat. För så är det ju ofta i en bukett när man har trädgårdsblommor, att det är några som vissnar före andra. Vissa blommor kanske har en vastid på 5 dagar eller sådär, så plockar man bort den, eller att man knipsar bort en utblommad rosenskära och så kommer det en ny knopp som slår ut och så vidare. Men det är ju ingen som gör det i en matbutik när blommorna står så där länge. Så förväntningarna är att man köper in växter och de ska stå kanske 2 veckor och se exakt likadana ut som de gjorde när de kom. Och det är också en försvårande omständighet som gör att det är inte så himla enkelt att sälja in den här typen av växter till återförsäljare. Och ibland är det lika svårt att sälja in dem rakt till kunder faktiskt också. Ja, alltså jag skulle kunna säga så mycket om det här. Jag hoppas att ibland när man pratar om det här så känns det så himla neggigt. Men jag tycker att det krävs lite grann det perspektivet också i offentligheten. För att i sociala medier så är allting så rasande positivt. Det är så vackert och man får ta del av alla planer. Men det är väldigt sällan som uppföljningen kommer. Och så är det ju för oss också. Alltså vi delar en bild och säger att nu är vi på väg in till stan med de här buketterna. Men det är inte som att jag lägger upp en efterföljande post och säger att ah, sorry,
80% av grejerna åkte på komposten. Så jag har gjort allt det här arbetet i onödan. Det är inte så himla roligt. Men jag försöker att plocka upp det här i de här vloggvideorna. Så att ni också har koll på läget. Och det är viktigt att bära med sig de perspektiven. Framförallt när man tänker på att man ska starta ett företag. Men jag kanske tänker, nästa video hade jag kanske tänkt stanna upp lite grann vid torget. Men torghandeln, för det har ni frågat om också. Men jag har alltså gjort en uträkning där jag har räknat ut exakt hur mycket skälkar som behöver produceras i en tomt eller i en trädgård för att komma upp i en nivå som är liksom någon typ av deltidsersättning för att driva en blomodling under x antal månader. Och det är jätteintressant. Men vi får återkomma till det också, helt enkelt. Ska man avsluta med några så här superpeppande ord? Fan, odla blommor. Det är så roligt, det är underbart och det är roligt att skapa med blommor. Det är roligt att se blommor, det är roligt att liksom se blommor som får flytta iväg till någon annan som blir glad av dem och sådär. Men det är krångligt att sälja blommor. Det är krångligt, krångligt, krångligt. Och det är väldigt sällan som man får igen det som man har lagt ner i tid och arbete och energi på att odla blommorna. Bär med dig det, och om du kan och har lust att bygga någon verksamhet kring detta så behöver du koppla på andra saker för att få snurr på verksamheten. Det blir det blir mina avslutningsord på den här videon. Jag vet inte riktigt vad vi landar i, och det är alltid lite svårt att avsluta efter en sån här lång sammanfattning. Men jag hoppas att du tänker att om jag kanske fått med mig någonting, eller om annat bara kanske bekräfta för dig själv. Ja, men det här, Sara säger kanske ungefär samma saker som jag själv har upplevt det här året. Låt mig göra ett omtag och addera någonting eller tänka annorlunda. Men släpp pressen och försök att tänka bortom de ekonomiska aspekterna och behålla liksom lusten inför att odla och skapa, så tror jag att vi tillsammans gör kanske ett större avtryck än att direkt fokusera på den ekonomiska vinsten. För att om det här är någonting som kunderna uppskattar och gillar, så kommer den ekonomiska vinsten senare. Men om det har tagit 30-40 år och komma dit vi är nu, så kan vi nog räkna med att det kommer att ta några decennier och hamna tillbaka på en plats där vi producerar och säljer med bra förtjänst blommor i vår egen region. Och till det så krävs en bra företagshjärna, och den ska du jobba på att utveckla också. Det var bara det som jag tänkte säga. Nu ska jag åka till min lilla butik och se vad vi säljer idag. Vi ses nästa vecka igen. Tack för idag.